Här nere i hantverksstugan gör vi själva påskriset. Gunilla, hur går det? Det går väldigt bra. Det går väldigt bra. Ja, det finns olika. Man kan välja om man bara vill ha grått och vitt eller om man vill ha ett färgade. Så har vi andra prover där. Ja, sitter grabbarna en här. kreation med den vita, röda och pärlhörna. Som man imorgon i Mölnlycke kan köpa på torget. Ser ni vilka lagfärger det är på de här? Pärlhörna. Perfekt fix på färgen är det. Med färgningen av våra ägg. Det ska bli naturliga färger. Titta här. Så tjusigt. Bra, här har vi mässa. Ja. Och här håller vi på och... Här är diskstationen. Här börjar vi bli färdiga efter att ha bakat en hel kväll här nu. Har vi inget att visa upp här, men jo, titta här har vi. Ja, muffisen. Så vi ser imorgon ska sälja på torget.